Hej ifrån badrummet. Idag är det äntligen dags att fixa här inne. Vi har ju det här badrumsskåpet som inte riktigt fungerar till den här vasken. Då tar jag liksom stopp här. Och där är ju en, jag vet inte hur bra ni ser det, men där är en hylla här inne som liksom är i vägen. Både uppe och nere. Så jag tänkte att jag ska såga ut det så att jag kan sätta den här ordentligt. Så vi börjar med att rita ut. Jag ska ta lite hjälp av denna. Rita ut var den liksom ska gå. Så jag ritar bakom här så att det blir rätt. Så att den blir tillräckligt bred. Så där. Jag tänker om det blir lättare om jag så här sätter ut och sträck lite här och var. Så blir det lättare att rita ut sen. Så här, rita lite på frihand. Och det blir ju väldigt mycket av själva hyllan som försvinner. Ska se om jag kanske kan göra någon form av förstärkning. För att det blir ju inte så hållbart här framme. Vi får se lite hur jag löser det. Så kör vi igång och sågar. Jag har inte batteriet på. Försök nummer två. Okej, det här gick inte bra. Sågen fastnade och sen så gick hela jävla skitet sönder. Så det här är jag. Ja. Och så säger jag försökte få ut själva bladen. Så ni ser hur snett det har blivit. Men så skulle jag dra lite så bröt hela jävla skitet. Ska jag försöka bara såga rakt över? Hur jag ska lösa det här med bara det jag har. Men jag behöver ju liksom ta nedandelen också, men hela skåpet kommer ju gå till helvete då. Det gick liksom inte så här att vända, för att det är väldigt dåligt med plats. Så jag kunde liksom inte vända på sågen. Ja, vad är bäst? Såga lite längre in här. Batteriet till sågen dog. Så kan det gå. Så det behöver ladda upp sig lite här. Jag kommer behöva bygga om det där skåpet lite. Men jag tror faktiskt inte att jag kommer göra det idag. För att jag hade inte riktigt räknat med det. Och alltså, jag har inte grejerna till att göra det just nu. Och jag orkar inte, om jag ska vara helt ärlig. Men jag kommer behöva liksom bygga upp någonting på baksidan. Sätta mer av en baksida och sen typ så sätta reglar från baksidan in. Så att hyllorna kan hålla upp sig. Och sen kanske sätta någonting på sidorna runt om så här vaskbenet. Så att det liksom håller sig där. Men jag hade inte förväntat mig att den skulle brytas av sådär. Ja. Alltså jag hade inte tänkt att vi skulle ha så mycket saker i skåpet. Det var därför jag tänkte att det behöver inte vara så jättestabilt. Jag tänkte typ vi kan ha toarullar där. För det är nära toaletten. Och vi behöver liksom inte förvaringen där så himla mycket. Så toarullar kändes logiskt. Det väger inte särskilt mycket. Och det är liksom ett bra ställe att ha det på. Men så samtidigt så, alltså så här, jag vill ha skåpet där. För att jag tycker det ser mer liksom enhetligt ut när det är ett skåp under vasken. Annars känns det typ som att det är någon så här jättesteril toalett i ett väntrum eller någonting. Så det behöver ju liksom inte så här vara världens mest stabilaste hyllplan, men det behöver ju sitta ihop. Jag har ju köpt den här stången på Lidl. En sån här. Så ska vi se om det här kanske blir mer lyckat än skåpet. Hyllorna var mycket större än vad jag trodde att de skulle vara. Här är hur man gör. Så är det ju sån här typ gummigrejer som man sätter upp och ner så att man kan fästa den liksom i golvet och taket utan att behöva
göra hål i väggarna och så. Är detta B? Den är G. Denna var B. Det där blir inte bra. Åh, så pilligt och jobbigt. Jävla skit. Kommer jag sätta den där? Sådär. Har jag satt den på fel håll? Ja, du misshandlar mig hela jävla tiden. Allt jag kommer hit är det rätt nu? Ja, jag rättar allting så att det blir rätt och du bara är arg på mig. Jag så... behöver en palm. Håll den. Nej, jag gör det. Håll... Nej, det gör du inte. Du kommer så sönder lampan. Det här är ju anledningen till att vi ska byta, för att den här kan inte stå här. Så den tar vi bort. Precis. Men nu har du ju vänt den helt konstigt. Jamen. Du... Nu ska jag tvärtom att visa mig om instruktionen. Och den, du kommer att hamna. Läskigt. Men du ska göra tvärtom! Nej. Jo! Nej. Jo! Sitter den här snett? Det tror inte jag. Det ser inte ut som den sitter då. Jag tror du måste göra på andra hållet. Men du måste göra på andra hållet, för den måste vara längre. Så nu... Men jag måste ju fästa den här. Jag har ju tagit ut den. Ja. Ja, men jag undrar hur jag sätter fast. Vilket håll ska jag skriva? Men höger! Men det funkar ju inte! Men då får du gå ut det andra hållet då! Vad fan! Säg inte höger då! Det där är höger! Jaha. Nej, det är du inte. Det där är till vänster! Ja, men du sa inte till höger! Då tror jag till vänster! Ja, men jag sa det är till höger! Nej, jag... Då snurrar du till vänster! Nej. Ta ut den! Vad ska jag göra? Ta ut den där nere! Hur ska jag få till det annars? Jag tar inte den där nere! Hur mycket? En bit! Så, tryck in den nu! Men, varför inte den längst upp på mig? Men jag tänker vi har shampoo och balsam där. Sen har vi duschkräm här uppe. Och sen kan jag ha mina grejer här nere. Okay. Det var ju faktiskt tur att Sebbe var hemma idag. För ja, det var typ så här nära på att jag typ så här slog sönder den där duschstången med duschstången. För jag blev lite frustrerad. Det är inte min starka sida. Men Sebbe lyckades lista ut den. Och det blev faktiskt jättebra. Alltså jag köpte den här häromdagen när vi var iväg. Single Zero apelsin. Alltså det var inte särskilt... god. Och sen, alltså, jag får jätteont i magen av den. Känns ju kanske jättedumt att dricka den då. Nu är det dags att ta tag i alla de här lådorna med grejer. Alltså, jag är inte helt säker på hur jag vill göra här. Jag har liksom inte riktigt bestämt mig. Antingen allt eller en del av de här sakerna ska upp i skåpet där. Vi har ju köpt 4 såna här lådor från Ikea. Vi har några sådana här sen innan som jag ska lägga grejer i. Det känns inte som det var så smått med kjol. Jag ska sitta så här. De här är inte öppnade. Det är så mycket grejer som jag bara så här. Var är det här någonstans? Jag kan inte hitta det någonstans. Men då har du så här åkt ner på något ställe. Så har jag liksom inte kunnat hitta det. Men nu... Nu kommer det fram. Så om vi börjar med att sätta upp den här som faktiskt är färdig. Kanske ska ha den här. Och sen här kanske vi borde ha handdukar. För jag har lagt dem här så länge. Vi har ju inte så mycket handdukar. Sen är min tanke att vi ska ha tvättmedel och sådana grejer här. Hela över det i denna boken. Så tar vi en sån här. Då kan vi ha allt samlat här. Så tvättmedlet. Vi har lite sköljmedel där. Vi har lite galltvål. Sån här vanish spray. Lite galltvål i så här tvålform istället för flyt. Sån här fintvättmedel. Och sen så har jag sån här back to white. Ja. Som jag tänkte använda någon gång, det vi har där. Och såna här till BH. När man tvättar. Det var typ allt
där. Så den kan stå där. Sen så har vi den här lilla lådan med tamponger och bindor. Och den tänker jag att den ska få stå här. Städgrejerna ska ju inte alls vara här inne, så den kan vi ta bort. Om vi bara sätter den... Okej, vänta. Det här stör mig på. Jag sätter den här på fel håll. Jag vill ha den här öppningen så. Och sen så tänker jag att jag sätter den här. Den är inte full än, men bara så att vi vet var vi ska ha den. Så vi ska ha hårsaker där. Sådana grejer som används här inne. Det är ju typ sånt som... Antingen om jag skulle ställa hår lockigt eller... när jag fannar det. Det är typ så här drinkcoat. Sen har vi lite så här gel och lite så här curling krämer och där är så mycket hår. Jag har även en sån här hårborste till att styla lockigt hår, den kan vara där. Sebbe använder muss när han fannar sitt hår, så den kan vi ha där. Och sen den här brukar jag också använda när jag inte använder Color Wow. Vi kan ju faktiskt lägga fönen här i mitten. Sådär. Och så sätter vi lådan där. Så har vi en hel hårlåda. Vi har ju en del parfymer. Min tanke är typ att jag vill ha det vid mitt sminkbord sen. Men jag har ju inte fixat där än. Så jag tänker att de får stå här så länge. Jag har ju även köpt såna här gardinstänger. Som man liksom kan sätta emellan så här. Utan att göra hål i någonting. Och... tanken är att jag ska ha en här uppe, men sen även en här nere, för att här nere tänkte vi att vi ska ha kattlådan sen. Jag kommer inte flytta in den idag för att vi ska köpa en ny kattlåda. Den vi har nu har vi haft så himla länge, så vi behöver verkligen uppgradera sidan och säkert löst sönder den. Och en ny sån här matta under som fångar upp sanden, för den vi har nu är också jättesliten, så det är verkligen... på tiden att så byta ut allt det. Dock, när det kommer till gardin här, så är jag lite osäker på hur jag ska göra. Jag har några gardiner som jag tänker att jag kanske, alltså det här var ju jättejobbigt, som jag tänker att jag kanske vill ha här. Vi får kolla hur det ser ut. Annars har jag tyg så att jag kan sy en gardin. Så de gardinerna som jag redan har, de här kan vi liksom inte ha någon annanstans, för att de här funkar inte med våra gardinstänger. Det enda är att de är ganska genomskinliga, så jag är lite orolig att det liksom ska synas igenom väldigt mycket. Men vi testar. Jag har 4 stycken som jag kan hänga liksom 2 på varje. Så kanske det ser bra ut. Ah! Nej! Alltså det går inte bra för mig med de här jävla grejerna jag... Den åker ju bara tillbaka när jag trycker på den. Den åker ju in. Den här är ju jättedålig. Men den blev ju inte där. Oh my god. Den, alltså den går inte att låsa. Sådant. Jag ska kolla på långt håll bara. Kan det bli bra? Alltså jag tycker egentligen det är så fult när man har sån gardin istället för typ skåpsluckor. Men här är inte jättemycket man kan göra. Så tanken är ju då att jag ska kapa dem här typ. Det känns dock inte som att de här är så jättestabila. Drar man lite väl hårt i gardinen så kommer hela gardinstången ramla ner. Men... ja, det får man väl ta. Sen, de här gardinerna som är här nere kommer ju bli mycket kortare. Jag tänker att jag vill ha någonting som sitter för här. Mest liksom så här för katterna, för att de ska trivas. För om vi är här inne och så, och de ska gå på toa. Mest Selma då, för Siri tycker om att kissa med en kompis. Men Selma gillar inte direkt när någon är på toa med henne. Så att hon liksom så här får lite privat... där bakom. Och sen är det också så här enkelt att ta ner och tvätta dem. Oj, nu satte jag den ut och in. Man skitsamma, ni fattar grejen. Sådär va.
Ja, men det blir väl ändå ganska bra. Alltså det ser ju så här lite mer enhetligt ut och inte lika plottrigt liksom. Lite skönare för ögat. Det vi ska göra nu bara för att underlätta livet lite är att jag ska klippa av lite av längden. Så att jag liksom så här slipper hålla på med hela långa gardinen. Så klipper jag liksom ja, en ganska bra bit. Kanske en sån här bit längre ner än där jag har markerat. Så jag har lite marginal liksom. Fick jag också tag i Sveriges sämsta sax. Kommer ju ta 2 veckor att klippa igenom det här tyget. Alltså jag kunde inte hitta typ en endaste sax. Alla var typ borta. Men jag vill mest bara bli av med det här extra långa som jag ändå inte ska ha. Så blir det lite lättare. Nu så ska jag stryka det här ordentligt så att tyget liksom är så rakt som möjligt så att jag faktiskt kan mäta ordentligt. Det är lite jobbigt tyg, det är ganska så här otympligt. Ska vi se om vi kan få igång den här. Jag kan säga att det här strykjärnet används inte flitigt. Jag tänker att det här behöver inte vara helt perfekt men bara så att jag rättar ut det lite i alla fall. Alltså jag är uppväxt i ett hushåll där min moder så här strök allting. Så här en gång i veckan så bara hon, efter hon hade tvättat så strök hon alla kläder. Och jag fattar inte hur man pallar hålla på med det. Alltså jag stryker ingenting. Jag bara, är det skrynkligt så får det vara skrynkligt. Jag orkar inte bry mig. Så nu när den är så rak som det bara går liksom. Alltså som ni ser, den blir ju så här skrynklig direkt när man rör den. Men här har jag ju vikt in där jag ville att den skulle vara. Så ska jag mäta hur långt det är. 93,5 ungefär. Och så bara jag liksom viker kanten. Den här står ju jättemycket i vägen nu. Och så mäter vi bara så här lite längre fram. Där har vi 93,5. Där ungefär. Och sen så passar jag på också att ta, oj här är för mycket grejer. Ta med strykjärnet så här också så kanten blir rak och håller sig lite bättre. Och så sätter jag en nål. Och så ska jag göra så här hela vägen tills vi har satt nålar längst hela. Så att hela gardinen är lika lång överallt. En sak att tänka på att den här liksom fula sidan ska vara på den sidan som är den dåliga sidan. Här är liksom lappen på denna. Så att den andra sidan är den fina sidan som hänger utåt. Vi vill ju liksom inte ha det här så att man ser det. Utan det vill vi ha lite dolt. Sen liksom den här bulkiga delen ska jag klippa av lite. Alltså man kan göra det här jättemycket snyggare än vad jag gör. Men jag bryr mig inte så mycket. Det är liksom ingen som ska inspektera min gardin sen. Sen den här kanten som är här ska jag bara vika in så här. Typ 1 centimeter ungefär. Lite ögonmått. Det behöver inte vara så jävla noga. Kära vänner. Det är bara till att köra. Bara så att jag får bort den fransiga kanten liksom och ser in den lite. Och den här kanten som jag håller på och viker in nu, det är också den här kanten som jag ska börja med att sy. Det är ju lättast att göra det här först egentligen innan man gör det här jag gjorde här. Men eftersom jag vill ha rätt mått och så här och jag, ja, det är svårt att måtta detta tyget för att det rör sig så himla mycket. Så jag känner att det typ blir lättare att göra det så här. Men jag sätter nålar hela vägen. Vi kommer behöva vit tråd och vita gardiner så jag har på den här lilla rullen och den stora rullen. Alltså jag är så dålig på den här symaskinen för att jag har ju såhär lärt mig sy på symaskinerna som vi hade i skolan på syslöjden. Och de var ju, alltså de var ju med, oj, så här kan vi inte göra. Nålen är i vägen. De var ju mer moderna. Nu har ju jag gjort det här lite svårare för mig själv än vad det liksom behöver vara. Men vi ska liksom sy den här. Men vi ska ju inte sy fast den här på det här. Så jag behöver liksom göra lite så här för att komma åt
Så jag ska bara se en raksöm här och jag kommer följa alltså den här kanten längs med den här kanten. Mycket bra förklaring. Så får jag öva lite på att sy också innan jag ska börja sy kläder. Så vi syr lite fram och sen så vänder vi, syr bak för att den ska fastna. Och så syr vi fram. Helvete vad det här tyget var jobbigt. Nu är vi nästan här i slutet. Så jag ska ta loss den här lite för jag hade satt fast den i den där bak också. Så vi fortsätter här. Ska jag ta bort den här. Och så ska jag gå tillbaka här bara. För att jag ska... Inte det lättaste med det här tyget ska jag säga. I don't know hur det blev. Nu ska vi sy den här. Och då väljer jag att sy alltså, den här rättsidan. Alltså sidan som är fin. Jag tror det är rättsidan. Här använder jag fina termer och vet inte vad jag säger. Jag ska bara göra om lite här med nålarna. Jag kommer följa den här kanten med kanten på foten här. Och så ska jag bara sy en raksöm rakt ner så här. Hela vägen längs med. Så jag tror att det här är min otursdag. Nu fungerar inte den här överhuvudtaget. Alltså ni ser, jag kan ta upp den så här och sen kan jag inte ta upp den mer. Jag kan ta ner den så här och sen kan jag inte ta ner den mer. Det var det här jag typ så här misstänkte att den typ inte skulle fungera. Och jag vet inte, alltså jag har laddat ner så här användarmanualen. Men där står ingenting om detta så jag tror att den är sönder. Det här har ju tagit så lång tid för jag har försökt ändra så här. Spänningen för att jag har försökt fixa symaskinen och nu har den gått sönder helt. Så nu kan jag inte ens göra färdigt det. Och klockan är jättemycket, klockan är nästan 7. Jag är inte ens i närheten av färdig och jag har massa annat som jag måste göra idag också. För imorgon ska vi vara iväg hela dagen. Och jag får försöka fixa det jag kan i badrummet. Och sen så får väl resten va till någon gång om 20 000 år när jag har råd att köpa en symaskin. Alltså självklart så är den ju för liten på det här och nu sprack den här också så jävla bra. Kuken. De fick heller inte plats så som jag hade tänkt. Yay! Ja, så här blev det. Ser typ sämre ut än vad det gjorde innan. Tagit sönder massa saker. Gud vad bra. Jag vet inte ens om vi ska ha den här. Vi får se. Här ser jävligare ut än vad det gjorde innan jag började. Och jag har inte tid att sortera in de grejerna idag för att jag har lagt typ 5 timmar på en symaskin som gick sönder. I min vision så skulle jag ju bli helt färdig. Och ni skulle få se en jättefin makeover. Nu har vi fått till det gråa håret här. Tre gånger gilt. Ja. Wow.
Min så här planering på vad jag skulle ha på mig imorgon har typ helt förstört. Så jag vet inte riktigt vad jag ska ha. Så jag måste hitta någonting. Och det skulle inte bli så varmt imorgon heller. Så jag behöver ha någonting lite mer täckande och varmt. Så jag inte fryser. Så min tanke är kanske svart kavaj. Och så här vitt linne. Och mina såna här kostymbyxor. Det känns lite tråkigt och typ så här att jag inte har klätt mig så fint. Men så jag hittar typ inget annat. Då har jag problem med skor. För jag har bara sandaler framme just nu. De har inte upppackade så jag behöver liksom hitta ett par skor också. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha till det här. Kan man ha sneakers? Eller ser det förnäkligt ut? Vi har ju skor i typ alla de här lådorna. Så jag tänkte om man kan ha typ så här vita sneakers kanske. Men jag tänker att det ser lite så här för... Alltså det är typ så här en outfit jag hade på mig när jag inte klär upp mig. Det hade varit väldigt snyggt med såna här skor men jag orkar inte gå med dem en hel dag. Jag kan inte ha några skor med öppen tå för att jag har inte fixat mina tånaglar. Har inte hunnit det, jag hade tänkt att jag skulle göra det idag men det finns inte tid för. För annars hade jag typ kunnat ha de här. De hade jag när vi gifte oss. De är också för höga. Nej, alltså jag får fan ha de här, jag har inga skor. Jag har de här sneakersarna också, de funkar ju. Jag får vara sneaker så jag får se jättetråkig och ful ut. Jag har dem här. De kan man ju faktiskt ha. Det enda är att jag typ alltid tappar dem. De är inte så smidiga. Men de är väl ett alternativ också. Något av det och så de kläderna här. Aj! Alltså det där jävla skåpet! Ja, det är så stor här. Aj! Ja. Aj! Sådär. Så har vi alternativen liggandes här. Alltså den här dagen har ju inte alls gått som planerat. Allting gick typ rätt åt helvete. Och det blev inte så bra. Jag hoppas att den här vloggen var lite kul att titta på ändå. I alla fall. Och inte allt för tråkig. Ni får ha det så bra så ses vi i nästa vlogg som förhoppningsvis är bättre. Hejdå!